Ja, hej. Varmt välkomna till en hel dag om crowdsourcing, crowdfunding, delningsekonomi. Många olika namn på närbesläktade fenomen. Jag heter Johan Hammarlund och kommer från omvärldsbevaknings- och omvärldsanalysvärlden ursprungligen. Jag har jobbat i den sektorn i 15 år och på senare år jobbat i en del forskningssamverkan och metodutvecklingsprojekt. Och det var så jag har ramlat in på det här med crowdsourcing. Som ett sätt att tänka kring hur man kan få in nya typer av information. Sånt som organisationer kanske inte själva kan få tag på. Få hjälp med att förstå information. Olika tillämpningar. Så det är anledningen att jag pratade med internetdagarna om att det här är någonting som vi borde samlas och snacka om. Och vi har en jättebra panel som kommer alldeles strax att prata om det här med kunskapsskapande. Hur kan vi skapa ny kunskap i en crowd? Vad finns det för tekniska sätt att jobba med information från en crowd? Hur kan vi tillämpa informationen? Det är många, många spännande spår som vi kommer att ta upp. Vi kommer att köra lite korta presentationer här från var och en. Jag är jätteintresserad av publikens input också. Men under presentationerna så kör vi presentationer. Så ni får vänta 20 minuter eller någonting tills vi kommer igång ordentligt. Men då är ni mer än välkomna att ställa frågor. Det vore ju galet om vi skulle prata crowdsourcing och bara stå här vår lilla grupp och leda samtalet. Utan ni är mer än välkomna. Självklart har vi en hashtag. Ni är också välkomna att använda den hashtaggen om ni vill. Och det kommer också vara så att ni kan titta lite grann på det resultatet här ute. I ett pågående flöde som visas upp på en tjänst för användargenererat innehåll som vi använder här idag. Så kika gärna hur era tweets och andra inlägg landar. Jag presenterar panelen. Anna Troberg, Wikimedia Sverige. Ja. Trond Bugge, Kairos Future. Fredrik Olsson, Gavagai. Alexander Ståhle, Spacecapes. Och ni ska få presentera er själva lite mer i detalj. Berätta vilka ni är, varför ni är, hur jobbar ni med crowdsourcing? Gör ni det? Eller tänker ni att det är någonting som ni skulle kunna jobba med framåt? Och Anna, du kan väl börja. Ja, precis. Jag heter alltså Anna Troberg och är verksamhetschef för Wikimedia Sverige. Och Wikimedia är en världsomspännande rörelse. Vi har en moderorganisation i San Francisco som heter Wikimedia Foundation. Det kanske ni inte alla känner till, men jag tror att ni allihopa känner till Wikipedia. Och det är det vi jobbar med bland annat. Vårt mål är att så många människor runt om i världen som möjligt ska ha tillgång till så mycket fri kunskap som möjligt. Och då använder vi just Wikipedia, Wikimedia Commons och Wikidata som de tre kanske tyngsta plattformarna till det. Och alla de här plattformarna och med tiotal till, de är dels finansierade med crowdsourcing. Alltså ekonomiskt finansierade med crowdsourcing. Ni kanske har sett att det dyker upp en liten ganska ful banner på Wikipedia som ger dem pengar då och då. Det är de pengarna som finansierar det här. Men även om det dras in många tiotals miljoner dollar på de här crowdfunding-kampanjerna så är det ändå tiden som människor donerar till oss som är mer värd. För allt ni läser på Wikipedia är människor som sitter och skriver på sin fritid som bidrar med sin kunskap, specialkunskap som de har om olika ämnen. Och den här tiden, det går liksom inte riktigt att uppskatta. Man kan inte ens gissa hur mycket tid det är, men vi vet att ungefär 70 000 människor runt om i världen som varje månad bidrar aktivt till någon Wikipedia-språkversion. Och även här i Sverige är det 2-3 000 människor. Några få hundra bidrar väldigt mycket varje månad. Och
det är ju också en typ av crowdsourcing. Det är ju inte bara den ekonomiska utan även tiden och kunskapen som läggs ner. Och den måste man också värdera upp så mycket som möjligt. Ja, en liten kort introduktion. Ja. Tack. Jag hoppar faktiskt vidare till Fredrik. Hej, Fredrik Olsson heter jag. Jag är ansvarig för datainsamlingen på ett företag som heter Gavagai. Min bakgrund är inom naturlig språkbehandling och datavetenskap, alltså språkteknologi, med en inriktning mot maskininlärning. Så min ansats när det gäller crowdsourcing är mer om att använda crowdsourcat material för att bygga upp och lära modeller. På Gavagai så gör vi kanske någonting som är, vad ska jag säga, baksidan av crowdsourcing. Vi läser vad folk publicerar publikt på internet. Vi tittar bland annat på Wikipedia för att det är en bra representation av språkbruket. Och ifrån det så lär vi oss hur folk använder språket idag för att kommunicera. Så vi har en självlärande system som tittar på miljontals dokument, alltså tweetar, Facebook-poster och nyhetstexter varje dag på massa olika språk och sorterar upp vilka termer som finns där och hur de används. Så det är den sidan vi tittar på crowdsourcing på det sättet. Sen i framtiden så vill vi också titta på mer explicit använda crowdsourcad data för att bygga upp maskininlärningsmodeller. Ja. Och om jag hoppar in så skulle jag säga att ni egentligen gör det redan idag också. Fast ni kallar det inte för det. Nej, precis. Det är. Precis. Jag hoppas att vi kommer till den frågan, vad crowdsourcing egentligen är. Ja, och det är ju en fråga som inte har något svar. Trond. Ja. Hej, Trond Bugge heter jag. Jag jobbar på Kairos Future med ämnet Collaborative Innovation. Och på min bild här så står det att världen har gått från stängd till öppen. Och det känns ju lite tråkigt att stå här och dra upp som en nyhet till, på internetdagarna till er internetkramare. Men när man pratar om innovation som jag jobbar med så måste jag liksom säga det och för att öppna upp lite ögon och öron och tankar. För det är alldeles för mycket av den innovationsaktivitet som pågår inom stora företag speciellt och också med myndigheter är att man samlar ett gäng gubbar och gummor i ett workshopformat gärna, eller att man har några forskare som håller på i ett laboratorium och klurar ut någonting i sin stängda lilla silo eller sitt lilla univers. Medan den stora kraften kring innovation kommer enligt min perspektiv och ganska många som jag har läst böcker av och sånt säger att nej, men det är ju liksom, när man får en riktig bredd av insikter och en riktig bredd av idéer att man kan skapa de riktigt stora innovationerna. Så det jobbar jag med och vi har tagit fram en digital plattform för underlätta det här typen av arbete som heter Coachunity, som är kort för Co-creating Opportunities. Om du blickar till nästa... det var här. Vill du inte? Här. Där. Jag är nolla på de här. Ska se vad som har hänt. Så att... Och lite av bakgrunden också är ju att det värde som man ska ta fram som representerar innovation är inte längre bara en produkt i sig själv eller en tjänst. Men en allt större del av värdet, utkommet av ett innovationsprocess handlar om att bygga upp nya affärsmodeller, stärka driften, få en bättre, tydligare försäljning, marknadsföring och en mer engagerad målgrupp som njuter av de levererade produkter och tjänster. Så det är kort lite vad jag jobbar med. Alexander. Ja, jag har... hej. Jag driver ett forskningsinriktat arkitektkontor som heter Spacegap, men jag jobbar också på KTH och har precis genomfört ett stort forskningsprojekt om framtidens städer. Och i det projektet så gjorde vi en slags crowdsourcing-övning i flera steg. Så vi började med att sätta upp en plattform där vi
bjöd in forskare och experter på framtidens städer och där de kunde lägga in då vilka trender de såg som kommer tänkas påverka framtiden då. Och på den här plattformen så kunde man också se hur de här trenderna hänger ihop. Så att för varje trend man la in så la man också in vilken mån som den trenden, vad den påverkar och vad som den är liksom ett resultat av. Och då skapar man en slags liksom, kedjor av trender vi gjorde i alla fall en karta, den liksom självgenererade en karta på hur trenderna hänger samman. Så man kunde klicka på sin trend och se hur hänger den trenden. Egentligen är det här en film, men den försvann i, i spamfiltret eller någonting. Men i alla fall så kunde man se, okej, den här trenden hänger ihop med den här som hänger ihop med den här. Så man kunde se liksom länkar och så. Sen utifrån den här trendanalysen som väldigt expertinriktad så skapade vi tre scenarier för framtidens städer. Vi kallar dem för fristaden, teknostaden och ekostaden. Och de här tre scenarierna illustrerade vi så här i liksom vi visade av Sveavägen ser ut så här idag men kan se ut på de här tre olika sätten 2050. Och sen så gjorde vi ett samarbete med Dagens Nyheter där vi la ut de här framtidsbilderna och sen så gjorde vi en omröstning på dn.se. Så man kan säga så här, enkla idén var att låta forskarna beskriva vilka som är de möjliga framtiderna, rent teoretiskt möjliga framtiderna, och sen så låta allmänheten berätta vilka som är de önskvärda framtiden. Och då var resultatet i väldigt snabbt nu sammanfattat att majoriteten här såg gärna liksom den här teknostaden och ekostaden som en framtid och inte lika mycket det vi kallar för fristaden. Alltså i princip fristaden var liksom en idé om massbilismens fortsättning och bilstaden liksom, som vi har byggt upp de senaste 100 åren. Och jag har precis faktiskt skrivit en bok om just det här projektet och om det här resultatet. En bok som heter Alla behöver närhet, så blir framtiden städer, och som jag har i min väska där, som jag tänkte jag skulle visa för er här på scen. Ja, men i vilket fall, det är det. Sen så på mitt arkitektkontor så jobbar vi en hel del med såna här dialoger med allmänheten när vi jobbar med stadsplaneringsprojekt. Vi har jobbat med flera som Örebro och Linköping och även stadsdelar Skärholmen, Sollentuna, massa olika kommuner och stadsdelar och frågar liksom vilka kvaliteter ser man i sin stadsdel och hur skulle man vilja att stadsdelen förbättrades då. Så ja, det är det jag sysslar med. Spännande. En fråga till er alla egentligen. Varför har ni valt att använda de här metoderna? Därför att det är väldigt effektivt. Det finns en väldig rikedom av kunskap ute bland mängden av människor som kanske ofta inte kommer till användning och som kanske inte får ett utlopp någonstans, utan man utbildar sig till en viss sak, man jobbar med en viss sak, man har något fritidsintresse. Men det här att liksom knyta ihop de här delarna på olika sätt, löst de andra olika människor och faktiskt få någon sorts större utväxling av det. Det har varit svårt att göra det förut, men det har ju skett till viss del. Men med teknikens hjälp så går det att göra i väldigt stor omfattning. Och det är ju på ett sätt, det är både spännande och läskigt, för det betyder ju också att den som sitter som spindeln i nätet i mitten där måste ju våga släppa kontrollen. Man måste vara beredd på att vad svärmen gör, det kanske inte alls vad man förväntade att den skulle göra. Men det kanske blir mycket bättre. Och jag då som jobbar med Wikipedia, jag menar, om någon hade sagt det för 15 år sedan att vi ska ha ett uppslagsverk där alla i hela världen utan att logga in kan redigera precis vad som helst, så kommer det bli jättebra. Jag tror inte att någon här, inte jag heller, skulle tycka att det lät som en succéidé. Ingen skulle ha investerat några pengar i det. Men det funkar ju mot alla odds. Så har man då byggt upp det här, det största och mest omfattade uppslagsverket i hela mänsklighetens historia, som står sig väldigt väl mot traditionella uppslagsverk och så. Och det är ju just så att man vågar lita på den kunskap som finns ute bland folk.
Men det finns inslag av moderering utöver crowdens egen moderering. Det finns ju administratörer, men de röstas fram av crowden. Vi då som Wikimedia som upprätthåller själva den tekniska plattformen och hjälper till att utveckla den tekniska plattformen, vi har ingen som helst makt över innehållet på Wikipedia. Och det är väldigt tydligt uttalat, vi som jobbar med det, vi får inte redigera Wikipedia på arbetstid och sådana saker. Vi får hjälpa andra att lära sig hur man gör. Men det är ju en helt annan sak. Så de här administratörerna som finns, de röstas fram varje år av gemenskapen runt Wikipedia, och sköter de sig så blir de inröstade igen, och börjar de bete sig illa maktfullkomligt så åker de ut, och det har ju hänt det också såklart. Ja, det är spännande. Den största värdet som jag sett från mitt perspektiv, i synnerhet i stadsplaneringsperspektivet, man vill ju gärna, alltså, som stadsplanerare är otroligt intresserad av vad människor tycker. Man bygger en stad för människorna där ute, men också självklart för de som kommer att flytta in. Men i vilket fall, så den stora värdet med de här grejerna som jag jobbar med, det är ju, till skillnad från typ enkätundersökningar och sådana saker, är ju att alla kan se allt. Att man kan hela tiden se vad andra tycker. Att den här bilden växer fram om vad människors värderingar om en plats till exempel. Man kan se vilka som har svarat, vad pensionärer tycker, vad barnfamiljer tycker, liksom vilka platser som är mer populära än andra. Och det är intressant för crowden, om man säger. Crowden vill veta vad andra tycker, och det blir liksom så här själv, det blir ju ett självgenererande på ett helt annat sätt än andra former av vad vi kallar för dialog liksom inom stadsplanering. Så det ser jag som en av de absolut största värdena med de här modellerna, att man kan se hela tiden vad alla tycker, och att alla kan se vad alla tycker hela tiden. Men det alla tycker blir ju också en bild av de som deltar i crowden. Ja. Så det ställer ju ganska höga krav på att hantera nätverket. Ett intressant exempel kom ju nu i dagarna här kring presidentvalet, där en ganska nyutvecklad tjänst som de beskriver som Swarm Intelligence, som man använder som ett prognosverktyg där grupper av människor liksom sitter i en teknisk plattform och försöker mer eller mindre flytta en prick till en prognos. Man har lyckats jättebra med vissa prognoser en tid tillbaka. Men man, även här prickade man helt fel i presidentvalet. Men tittade man sen på vilka som deltog i det här nätverket, så var dubbelt så många demokrater som republikaner med i crowden. Så då var det kanske inte jättekonstigt att de tyckte att det kommer nog att bli Hillary ändå. Så det ställer ju krav ändå. Det är ju inte bara att tänka att vilken modell som helst kan flyttas in i crowden hur som helst. Man ska väl tänka att allt det här är ju trots allt väldigt nytt. Det har ju hänt, det har ju liksom exploderat bara de senaste 10 åren. Så det kommer att bli bättre, men det kommer att ta tid att utveckla de här mer perfekta mätmetoder. Finns inte, men mer tillförlitliga mätmetoder. De kommer att komma. Och då får man testa sig fram. Man tänker då på, egentligen demokrati har ju funnits ganska länge, och det är ju, kan vi säga, det ultimata crowdsourcing-verktyget. Det man försökt göra nu fram till valet för 2 veckor sedan var att försöka mäta hur crowden skulle bete sig. Och nu håller samfundet på att försöka självläka och förstå vad var det som gick fel. Ja, nu har jag tappat tråden helt. Men, ja. Men i alla fall, demokrati som crowdsourcing är ju ingenting nytt. Och det är ju någonting som är väldigt spännande. Och nu försöker vi använda våra verktyg, det vi har nu, med att försöka hitta representativa data för att se hur folk förmodligen kommer att rösta i en slags prediktiv modell. Och den här, just att vara representativ är väldigt, väldigt svårt. Eftersom man hela tiden fokuserar på det representativa och inte vad man ska ha det till, så att säga. Och nu var ju någonting som var svårt. Vad jag har lyssnat mig till på olika podcasts de sista veckorna var ju att väldigt många av dem som kunde rösta röstade inte. Jag tror att det var 47% som struntade i att rösta. Och då blir det ju med den typen av felmarginal, så spelar det inte någon roll hur representativ data eller underlag man har, utan det blir ändå fel. Jag vill bara svara på första frågan här. Varför vill man jobba med crowdsourcing? När det gäller crowdsourcad innovation, så är det ju att man vill ju ha den här kraften av crowden med sig. Och framåtlutade verksamheter, de ser ju det här som ett
en förutsättning för att lyckas. Och deras kundgrundlag ofta också. I en undersökelse som vi gjorde för 3 år sedan så säger 75% av konsumenter mellan 16 och 29 år att de förväntar sig att företag bjuder in dem till att dela sina åsikter och idéer. Så de som är lite framåtlutade, de ser det här som ett måste, vi måste göra det här. Medan företag som är lite mer tillbakslutade, de får väl kommer att inse att de också måste öppna upp i sina processer. Sen till politisk demokrati och sånt här. Jag tror ju att där Trump sägrar nu och vissa andra bakomliggande trender vill öppna upp för en potentiell ändring av demokratisystem. Att man får mycket mer realtidsdemokrati med att crowden själv kan få vara med och tycka till och rösta. Många kommer att upptäcka skräcken nu, eller många har redan upptäckt skräcken med att ha en sån ledare som man inte vet vad står för. Och när det ska pågå över 4 år så tror jag att den skräcken och risken med det kommer att vara mycket värre än att man faktiskt lägger röstknappen i var och ens mobil. Mm. Som lite kuriosa kan man ju då också nämna att den nyvalda presidenten som många kanske redan har sett har en slags pågående crowdomröstning om vad han ska fokusera på nu de första 100 dagarna vid sitt ämbete. Ska han bygga muren eller bomba ISIS? Kan du gå in och rösta på? Och ge din input den vägen. Inte något som jag lyfter fram som ett bra exempel, men som kuriosa är det lite intressant ändå. Men det visar ju också på det här med svärmen som var en fantastisk styrka, men ofta så är det ju lite tomteblås. Det tänds en gnista och så händer någonting kring ett visst projekt och sen så dör det ut och så poppar det upp någon annanstans. Det kan vara svårt att få långsiktighet i svärmarbete. Och för att få den här långsiktigheten så måste det liksom finnas något skelett eller något ramverk som svärmen liksom kan förhålla sig till. För annars så blir det just det där att det poppar upp och försvinner och ingen kan riktigt se vad som kommer att hända. Och där finns det olika varianter. På Wikimedia är ju någon sorts en del, inte hela ramverket, men en del av det ramverket för Wikipedia så att det kan fortsätta. Om det inte hade funnits någon som höll igång plattformar och sånt, nej, men då blir det ett problem, för det kostar ju ändå pengar och sådär, och det kan inte svärmen upprätthålla själv. Och när man pratar politik, då blir det ju också, ja, men visst, man kan hålla omröstningar om man ska bygga muren eller anfalla IS, men var finns långsiktigheten och det långsiktiga strategiska tänkandet till det? Och där är svärmen, det är nog svärmens akilleshäl skulle jag vilja säga. Jag vill lägga till just det här med politik är så otroligt konkret när man sysslar med stadsplanering. För då har man, om man ger sig in i en stadsdel och ska bygga till exempel, det ska byggas slussen, ska byggas om. Vem ska bestämma hur slussen ska se ut? Vem är det som verkligen ska få bestämma exakt vad som är viktigt i det där? Och faktum är att slussen kommer att användas av jättemånga människor som inte idag ens är födda. Den crowden, hur ska man crowdsourca dem? Och då blir det ju, då landar det ju i någon slags så här representativ demokrati, alltså våra valda politiker måste också tänka på. Det är samma sak gäller med bostadskrisen till exempel. Det går ju inte att gå till Lidingö och fråga så här, vill ni på Lidingö ha fler bostäder? Ja, men vi bor ju redan här, vi behöver inga fler bostäder. Men det finns ju liksom hundratusentals bostadslösa eller bostadssökande där ute. De måste ju någon bygga de här bostäderna för. Så att det handlar ju hela tiden om en balans. Och jag menar, när vi går in i en, vi har till exempel gjort en sån här dialog, webbdialogarbete på Lidingö. Och då liksom handlar det om att fråga, vad är det för värden som ni tycker är viktiga här på Lidingö? Ni som redan bor här, men sen måste ju, och då handlar det om att få någon slags representativitet för de som svarar, och får man inte det, då liksom, då är vi ute och pratar och håller fokusgrupper lokalt och pratar med lokala föreningar och sådana saker för att liksom komplettera det här webb. Men den stora bostadsbristfrågan kan ju inte de boende på Lidingö svara på, utan det måste ju liksom Lidingö-politikerna
ta ansvar för. Så det är hela tiden, liksom, det är hela tiden den här balansen mellan vad crowden tycker, ja, i alla fall i mitt sammanhang, och liksom den långsiktiga, tänkandet, och vad är för stora samhällsproblem vi ska liksom lösa. Och då landar mycket på representativa demokrati. Jag tror Fredrik var på gång här först. Jag brukar tänka på, i den bemärkelsen vi använder i crowden för att aggregera språkbruk, så brukar jag tänka på det som en hypotesgenerator. Alltså, jag brukar ofta ha, jag som har språklig bakgrund, har vissa idéer om hur det borde se ut, och det kanske man har om man är stadsplanerare, men hur folk borde vilja ha det. Och sen när man ser vad folk faktiskt vill ha eller hur de använder språket, så har jag ofta helt fel i mina intuitioner. Så man blir väldigt ödmjuk för vad crowden kan göra. Så har man en litet öppet sinne, så kan man ha det som en slags hypotesgenerator. Men då är poängen att man får inte göra det bara en gång, utan man måste följa upp hela tiden och göra undersökningar och se över gång hur det utvecklar sig. För att det är en slags, ska vi kalla för en performativ marknad, om jag gör på det här sättet. Om jag agerar i den här marknaden, så påverkar den. Det påverkar ju folk att tycka på ett visst sätt. Om jag använder fula ord, så kommer mina barn att använda fula ord. Och det där är oerhört intressant. Jag tänker på hur Wikipedia började. Det började när internets, eller webbens ungdom kan man säga. Och jag kan tänka mig att om det hade börjat idag, så hade det funnits en massa troll som hade sabbat. Och det hade inte alls startat lika bra. Utan det kanske var bra att det började tidigt och smått, och inte med en stor bang. De fanns i och för sig på den tiden också, men det kanske är lite mindre mängd. Ja. Ja. Trond, du var på gång. Ja, jag tror att det, om man frågar, det beror på vilken fråga man ställer medborgare. Man kan ju också ge medborgare, och det har blivit gjort med stor succé, lägga ut till exempel budgeteringsarbete till medborgare. Så att den här summan finns. Hur vill ni vara med att allokera de här medlen? Och om det är så att man till exempel ser att det måste skapas fler bostäder, och var nu med och tänk liksom, konstruktivt, kreativt på hur vi kan lyckas med det, med att allokera medlen här i lokala kommunerna, så vill man kunna få ett större engagemang, jag tror också större idérikedom, och en mycket bättre förankring kring det arbete som måste göras. Ja. Om vi knyter vidare till det här, är det några frågor eller teman som inte fungerar i en crowd? Finns det några tabuområden där man ska akta sig för att använda crowd-tillämpningar som ni ser? Alltså det blir vissa, om man skulle tänka sig att man skulle rösta om vissa politiska frågor, har någon sorts mer direkt demokrati, så skulle det ju av naturen kunna bli, alltså demokrati behöver ju inte se snyggt ut om det till exempel handlar om en minoritet som vill ha rättigheter, precis som alla andra av olika slag, vad det nu kan vara för någonting. Det kan ju bli så att det blir tre vargar och ett får som röstar om vad man ska äta till lunch. Och visst, det är demokrati, men är det en sund och bra demokrati? Så de mer traditionella systemen har ju lite bättre säkerhetsventiler vad det gäller. Men jag tänker också bredare utöver demokratiska processer, som Trond är inne på, innovationsprocesser till exempel. Det har ju funnits, eller finns, spännande forskning kring det där som du säkert känner till bättre än jag. Harvard är det väl bland annat som har tittat på de här sakerna, där man liksom ser att man kan få fram oväntade och lite banbrytande saker genom crowd-tillämpningar. Kanske inte alltid mest effektiva om du vill ha ungefär samma som förut. Bara bygga vidare. Men om vi tittar så lite bredare, innovation, även företagande, inte bara demokratiprocesser. Är det någonting som vi ska akta oss för att lägga ut i crowden? Ja, man ska ju akta sig om man öppnar upp en, till exempel en idétävling och vill vara vaksam med vad man liksom delar med sig av information, så alltså får man ju tänka till vem man ska bjuda in, hur man ska säkerställa att de här liksom, en slags validering av personerna, så att de inte liksom, representerar en konkurrent och sånt. Så det är mycket, mycket man kan förhålla sig till och tänka till kring sådana typer av aktiviteter. Men i stora bilden, ska man förenkla, så tycker jag att det är ändå så stora fördelar med crowdsourcat material att man kan överkomma de här hindren också. Skulle du kunna fråga crowden om det, vad de inte vill
jobba med. Mm. Jag tänker på mitt smala perspektiv som handlar om maskininlärning och den typen av data som vi alltid kommer att behöva ha. Där är det lite självreglerande, för att om vi lägger ut uppgifter till människor som är typiskt sett är då att till exempel vet jag att det finns bilföretag som har hundratals anställda för att märka upp i bilder och videos vad finns gångtrafikanterna i den här scenen, så att deras bilar ska kunna lära sig att inte köra på gångtrafikanter. När man lägger ut sådana uppgifter på e-crowden så är det ganska komplexa saker. Och när det blir för komplext, då funkar inte crowden och då märker man det, för att de är för spretiga i sina omdömen om det man är ute efter. Och då har man på något vis redan där diskvalificerat den uppgiften för crowden. Men det är mitt väldigt smala perspektiv. Jag tänker också, alltså jag vill bara säga det, att i ämnet stadsplanering så är det väldigt outvecklat, de här teknikerna. Så jag ber er här inne, alltså, som håller på med att jobba med det här, att verkligen hjälpa oss. För det jag ser det som en perfekt fält för de här teknologierna. Och det är nästan pinsamt dåligt utvecklat, de modeller. Men när vi pratar om ett ämne där liksom alla människor, när vi kliver ut nu utanför huset här, så kliver vi ut i stadsplaneringen. Massa olika stadsplaneringsproblem och trafikplaneringsproblem hela tiden. Vi skulle kunna liksom vara med och bidra till att lösa otroligt mycket problem i den här stan om det fanns system för det. Nu är det som att liksom stadsbyggnadskontoret lägger ut en detaljplan på sin hemsida och så skickar mejl till planhandläggaren. Det är så otroligt liksom 1900-tal. Så här finns det jättemycket att göra. Och vi har gjort bara en sån här modell som vi kallar för Placemap, då, som är inspirerat från en modell i USA. Där man kan liksom pluppa in så här sina favoritplatser, vilket kan vara ett underlag. Det är som en fråga, liksom, vilken är din favoritplats? Och om man får många pluppar på en karta så kanske man inte ska bygga ett nytt hus just där. Alltså på den nivån är det. Men det finns ju enormt mycket mer man skulle kunna göra i liksom dialogen om vår framtid och hur vill man leva, hur vill man transportera sig. Och liksom, och vad händer när det kommer när alla våra bilar blir självkörande? Vad är det för framtid? Liksom, hur kan man förstå effekterna av den typen av stadsmiljö? Och det finns otroligt mycket spännande frågor. Och så kan jag säga också att vi har, apropå det här med troll och så har ju vi i princip aldrig råkat ut för det. Vi har gjort säkert 15 olika såna här jättestora undersökningar på hela kommuner, bland annat i Norge, i Bergen, och även på stadsdelar. Liksom, i princip aldrig haft några. Det var några restaurangägare i Bergen som plickade ut sina restauranger som bästa platsen, men annars det var liksom det norska troll. Det värsta namn. Du vet ju hurdan normen svämmer. Det var en fråga, va? Där, ja. Du får ta faktiskt frågan en gång till i mikrofonen här. För det finns folk på nätet också som är intresserade. Okej. Karin heter jag. Jag var bara nyfiken på, liksom, som du säger, idag finns det inga verktyg för oss som kliver ut i samhällsplaneringen varje dag. När tror du att det kommer, liksom, hur lång tid tar det innan de här verktygen finns för gemene man? Det vill säga att alla vi som bor i staden kan tycka till om allt. Alltså det finns i Stockholms stad, har ju någon sån här tyck till-app. Det finns ju små försök, men jag vet inte om det är någon här inne som känner till den appen eller använder den. Eller, ja. Ja, det kanske man gör, men det känns överhuvudtaget väldigt outvecklat. Ja, jag känner till också, från Kairos Future, vi har också utvecklat en plattform för det här som heter Min kommun, där man olika former för funktionalitet för olika typer av medborgardialoger. Allt ifrån att man samlar in e-förslag till idéer till problem och så vidare, så kan man klustra och jobba vidare med det här. Och en parallell, vi jobbar också i ett EU-projekt med att ta det här ut, och det är med Madrid, Barcelona, 43 små kommuner i Italien och ön Kreta och en storstad Hatay i Turkiet. Vi ska engagera 45 000 ungdomar med att tycka till, dela idéer för hur man kan göra Europa grönare och trevligare.
Men där är det lite intressant. Där är ju i Turkiet så är det ju som ni vet en politisk situation som är lite annorlunda än här. Men just majoriteten i den staden är inte liksom Erdogan stödjare. Så de ser det här som ett oerhört kraftfullt verktyg för att samla idéer från gräset och uppåt, och att man kan också här bidra till att ändra liksom, den politiska scenen. Och då går jag in som moderator och säger att det finns även andra verktyg. Ja, såklart. och vill också tillägga att det finns lite olika saker att jobba med. Så frågan är det verktygen, är det processerna eller är det människors vanor som är det som sakta ner det här just nu? Jag tror det är flera saker, för alla vi här jobbar med någon sorts av tekniska plattformar och de behövs och de är jättebra. Men det är väldigt lätt att förlora sig i det här att ja, men vi har den här tekniska plattformen, alla kan ladda ner den här appen, alla kan tycka till, alla kan. Men det finns väldigt många människor i samhället som aldrig någonsin inkluderar sig själva i det här alla. Och även om man gör riktade insatser för att faktiskt få en mer heterogen grupp som faktiskt går in och använder de här verktygen, så är det väldigt svårt. För ofta så avspeglar sig de skillnader som finns i samhället även i de grupper som vi får ut på plattformarna. På Wikipedia till exempel, som jag jättegärna pratar mig varm för, där är det 90% män som skriver. De flesta av dem kommer från västvärlden och är välutbildade vita män. Det är ju inte speciellt bra. Där har ju vi en utvecklingspotential, får man väl säga, för att vända det lite positivt. Men jag menar, det är ju någonting som drabbar alla de här tekniska plattformarna. Så jag tror att utveckla tekniken är jättebra. Men vi måste parallellt med det utveckla hur vi får alla möjliga typer av människor att faktiskt använda tekniken. För annars så står vi där med fantastiska verktyg. Det som har en Lamborghini men ingen kan köra den. Och det tror jag är en utmaning för framtiden. Fredrik? Ja, jag tänkte på, det finns ju flera stora företag här i världen som redan följer oss. Vårt beteende i den digitala världen och den fysiska världen. Jag läste om Google till exempel har den här när man söker på populära restauranger. Man ska gå och äta hamburgare någonstans i Gamla stan, så ser man vilka tider på dygnet det brukar vara populärt på den restaurangen. Och nu tror jag att häromdagen släppte de en realtidsvariant av det, som man kan se, alltså det är, nu är det mycket folk, nu är det inte mycket folk. Den där typen av data borde ju vara perfekt att använda om man skulle kunna få tag i den, eftersom den redan finns. Men tyvärr så tror jag att det är ett dataspel nu, så att alla som håller på med det här, de kallar det för artificiell intelligens och maskininlärning nu, de bygger datasilos, därför att de inser att algoritmerna och de tekniska plattformarna, det är sånt de open sourcear, lägger ut på GitHub, för att de vet att det är deras data som är det unika. Och det är det som vi vill ha för att kunna göra världen till en bättre plats, för att parafrasera en av keynote speakers här. Så hur 17 får vi tag i det? Jag menar, ni kanske kan få det som är världsomspännande och gör gott, så att säga. Men jag som representerar ett litet företag, vi kommer aldrig få tag i den datan, även om vi skulle göra bra saker. Det där tycker jag är ett väldigt stort problem. Så att det går ju tillbaka till att den som rör sig i den fysiska världen, den digitala världen, låter företag ta deras dataavgaser eller gör någonting väldigt explicit, äger ju inte sin data på det sättet. Hur kan vi gå till att få folk att bli mer inkluderade i crowdsourcing genom att äga sin data? Hur kan vi gå dit? Hur kommer vi dit? Är det någon som har ett svar? Birgitta har ett svar. Du behöver absolut en mikrofon. Du frågade. Svara. Jag tror att det handlar om att man ska vända inifrån och ut-perspektiv till ett utifrån och in-perspektiv. Vad betyder det? Det är att man som myndighet eller företag ska våga att tänka på att de som tittar på en, ja. Hur ser det perspektivet ut? Inte liksom vilken information ska vi knöla ut på, vilka liksom roll-ups ska vi ha för att få ut vår information, utan tänka vad de som tittar på oss, vad vill de se? Ja. Jag tänker mer konkret, om jag använder ju en massa gratistjänster, det betyder att det inte är jag som är användaren utan det är jag som är varan. Jag använder min Gmail till exempel. Hur skulle jag kunna säga så här, nej, men nu vill inte jag vara med det här företaget längre utan jag vill flytta till ett annat företag. Hur kan jag ta tillbaka all min data som de använder för att sälja annonser och spåra folk på? Hur, det är den processen jag vill åt. Hur skulle man kunna liksom säga att det är jag som bestämmer? Och där har vi väl en utveckling åt det hållet nu med EUs nya direktiv som kommer. Med dataportabilitet
som är någonting som ni alla kommer att behöva förhålla er till ganska mycket här framöver. För jag drar en liten historia som jag såg häromdagen på Twitter apropå det här vem som får genomslag för vad och så och vilka verktyg som funkar. Då hade en känd cykelexpert gått ut och sagt ja, det är oplogat på de här cykelstråken och så har han liksom attachat då Nacka kommun. Och sen så går Nacka kommun ut och skriver en tweet dagen efter. Ja, nu ska vi ploga de här stråken och liksom, nu tar vi tag i de här tre nya, liksom lyfter de här tre cykelvägarna och samma cykelplanerare säger, titta, de lyssnade på mig, nu ska de göra det som jag sa att de skulle göra. Alltså, han fick genom sin, liksom, genom sitt nätverk på Twitter och sin liksom, auktoritet fick kommunen att lyssna och kommunen fick möjlighet att få uppmärksamhet för att de lyssnar. Men det var ju egentligen, liksom, egentligen var det bara två cykelplanerare som pratade med varandra. Men liksom, dialogen var på något sätt offentlig på det här, i det här öppna offentliga rummet på Twitter. Då. Men jag menar, resultat, bättre värld, det blev ju en bättre värld. De här plogades ju de här cykelvägarna. Så. Tyckte de i alla fall. Ja, de precis. Två. Precis. Och var det rätt fördelning av skattepengar? Liksom. Och passa på nu. Vi har en kvalificerad panel som har några minuter till. Så passa på och ställ frågor. Jag kommer. Spännande bok det där som du har gett ut, eller häfter, som Alexander beskrev. Jag läste lite om det. Jag har en fråga. Jag har hållit på den här branschen sedan 80-talet och nu håller jag bara på med mobila tillämpningar och tar mig mot IoT-landskapet. Någonting som jag stör mig över det är när the voice of the crowd inte hanteras så att man även hittar det som faktiskt kan bli någonting. Exempel. iPhonen hade ju aldrig kommit till om det inte fanns en stark drivkraft bakom att någon helt plötsligt som höll på med datorer skulle börja skeppa telefoner. Och i ett sammanhang som vi pratar om nu så skulle ju Voice of the Crowd säga nej till hela uppfinningen. Man kan ju se det här många gånger när större företag har möten och det kommer upp post-it-lappar och man ska tycka om olika idéer. Hur ska vi driva vår affär? Hur ska vi bli bättre på avdelningen? Hur ska vi bli smartare? Hur ska vi bli duktiga? Så blir det. Resultatet blir alltid the voice of the crowd. De riktigt goda idéerna som man många år senare kan upptäcka försvinner. Och det är den delen av verktyg som jag är nyfiken på. Hur hittar vi de här sakerna som faktiskt vi inte ännu har sett men som faktiskt har betydelse lite längre fram? Och nu pratar jag inte om barn som inte är födda utan nu pratar jag om vi som lever i en organisation eller faktiskt ska leva i ett samhälle. Tack. Tack för ett bra snack också. Har vi några svar? Jag tror att du har helt rätt. Ibland är svärmen rätt konservativ. Och det är lite bra som det alltid har varit. Det är nog ett mänskligt drag. Men jag tror att den här öppenheten att ta in idéer utifrån, den gör ändå att de som är intresserade av den här kanske lite mer edgy framtidsidén, de kan åtminstone samlas kring den och börja dra i trådar och börja utveckla det. Även om svärmen som helhet inte rusar direkt dit. Så jag tror ändå att det finns jag tror ändå att det är en bättre ordning än att inte öppna upp för det. Men det är ju en icke desto mindre en tröskel såklart. Sen är det väl inte svart eller vitt heller. Om vi tar Alexanders projekt som exempel, där ni först jobbar med en liten crowd av experter, jobbar på ett visst sätt i den gruppen, sen går till en större crowd av allmänhet och har då ett annat arbetssätt. Det arbetssättet måste ju bero på vilken typ av crowd du jobbar med och det avgör också vilka frågor du skulle kunna ställa till den. Jag kan ta ett annat lite mer konkret större exempel som trängselskatterna där man gjorde enkätundersökningar. Man frågade innan vi hade trängselskatterna, ni vet den här trängselavgiften för att köra in bil in i Stockholm, det var 70% mot och 30% var för. Men så sa politiken, ja men våra analytiker säger att våra analytiker crowd säger att det här skulle ändå vara bra. Det skulle minska köerna och öka framkomligheten. Så inför man dem och nu vet vi att 70%
är för trängsel, alltså efter de infördes. Alltså att man har satt en skatt, en avgift på någonting som förut var gratis, så har vi en, så vet vi att crowden idag där är 70% för och 30% mot. Så vi kan ju bara också, för mig som stadsplanerare och arkitekt, så är det här med liksom nya idéer och innovation väldigt, väldigt konkret. Alltså, hur ska man kunna crowdsourca fram ett nytt Slussen? Det går inte, det är alldeles för komplext. Slussen är en enda stor skapelse som någon eller några måste liksom knåda fram, och så blir det på ett sätt och det kommer bli något helt nytt, och vi försöker med alla typer av metoder förstå hur Slussen kommer att fungera, men ingen kan egentligen veta det, utan det måste bara byggas och så får vi liksom leva med den konstruktionen nu 100 år framöver, och sen får vi väl se om 100 år när den betongen börjar vittra sönder, om vi ska bygga om den eller om vi är nöjda med hur det blev. Du ser lite på gång ut där, tror jag. Nej, jag tänkte bara svara lite kommentar där också. Till det. Att jag tror att de olika verktyg som man kan använda för crowdsourced idéutveckling till exempel innehåller ju funktionaliteter för att styra upp delar av det här. Dels så att man kan ge också en crowd-roll till de som ska ta hand om idéerna, och att se till att man kan få en stor mångfald och starka visionärer med i den gruppen av crowdsourcade analytikers. Det är en sak. Men en annan funktionalitet som till exempel vi har byggt in är att man kan paras ihop. Om du har en idé och du har en idé och så kan ni paras ihop och få låta och möta och bygga på er idé tillsammans. Så det tror jag som kan stärka lite av det här arbetet. En sista fråga, tror jag. Adam, längst bort såklart. Ska vi se. Kan skicka micken kanske. Hej, Adam heter jag. Jag är nyfiken lite på när vi pratar lite om representation, vem det är som skriver artiklar och så vidare. Och, jag vill fråga dig, Anna, lite hur ni arbetar för det framöver. Liksom, för att jag tror att alltså, som i alla sociala sammanhang så är det vissa som tar mer plats än annat och så vidare. Och om det ska representera en neutral bild och så vidare, så behöver större del av befolkningen vara representerad. Och jag är väl nyfiken lite hur ni jag förstår att du ser det som ett problem och att det är någonting ni jobbar på, men hur jobbar ni på det? Vi jobbar egentligen på många olika sätt. Vi försöker föra in aspekter av det i alla olika projekt vi gör. Och sen så har vi då specifika projekt som jobbar för att öka mångfalden på Wikipedia. Det kan röra sig om att vi har speciella Wikipedia-skrivstugor, kallar vi det som en workshop där man lär sig skriva på Wikipedia. Där vi bjuder in alla, men vi fokuserar framförallt på kvinnor eller på människor som inte identifierar sig som män utan som identifierar sig som kvinnor, så att de kan komma och skriva. Och ämnet för de här, det är alltid att man skriver om någonting som representerar de här grupperna. Så, för det finns ju också väldigt mycket mindre artiklar om de här grupperna än vad det finns om vita män från västvärlden. Det är ett sätt som vi jobbar på det. Vi jobbar tillsammans med ganska många museum och bibliotek, och de har ofta ett pågående arbete kring de här sakerna. Till exempel så fick vi Nationalmuseum lade med vår hjälp ut flera tusen bilder på Wikimedia Commons, så det gör ju då att de är fria att använda för vem som helst. Och där var det både manliga och kvinnliga konstnärer, men vad vi då gjorde, det var att vi gjorde en lista med de här verken och de kvinnliga konstnärerna, där man lätt kunde se vilka som hade artiklar på Wikipedia, vilka som inte hade artiklar. Och sen använde vi den här listan när vi gjorde ett annat samarbetsprojekt med bland annat Nationalmuseet, men även med Livrustkammaren och Hallwylska och några andra, till internationella kvinnor, där vi träffades då och försökte fylla i de här luckorna då som finns på Wikipedia. Och den här typen av projekt pågår i Sverige hela tiden, pågår runt om i världen. Men vi försöker bli bättre, och för vår del så hoppas vi få arrangera en diversity conference nästa år i Stockholm förhoppningsvis, där vi kommer bjuda in folk från hela världen, från då wiki-användare, för att kunna bli mycket bättre på det här. För det är precis som du säger, det behövs ju verkligen. Jag tror vi får ha det som lite avrundande ord här. Vi tycker ju alla att det här är jättespännande. Det är därför vi är här.
och vill uppmana er att fundera lite grann. Är det någonting som vi skulle kunna använda i vår organisation själva? Vare sig det är offentlig verksamhet eller ett företag eller en annan typ av idédriven organisation till exempel. Så fundera. De av oss som finns kvar här kan säkert finnas till hands och svara på frågor och sådana saker om det är någon som är intresserad. Så tackar vi panelen och lämnar vidare till nästa. Tack.